Jag tänker sätta mig ner och skriva mig själv ett brev och låtsas att det kommer ifrån dig. Jag sitter här bortom stan i mitt höghus vid Tenstaplan och skriver ett brev till mig att jag älskar bara mig. Jag trängs här med 580 familjer. En granne är poseringsdamen Vera med sin bror. Därifrån kommer konstiga djur och de bollar med olika djur. Jag vill inte vara med för jag vet hur det är. Jag tänker sätta mig ner och ringa mig själv ett samtal för att skvallra bort en liten minut med mig. Fråga mig hur jag mår, om hur livet för mig går. Jag får väl aldrig något svar. Jag är en stackars ensam kar. Så jag går ner i farstun i mitt stora höghus och ringer i min egen porttelefon. Jag trycker så gott jag kan, men ingen svarar på mitt namn. Och natten faller på, här får jag väl ensam stå.